Vad som är bäst med mitt nya hem, det är alltså location. Location, location, location. Fantastiskt, eller hur? Den mest fenomenala altan du någonsin har sett. Den ligger på en acre land. Och så länge som ögat når så ser man hav, hav och hav. Ja, det är så härligt. Jag just njuter varenda minut här. Vad som hände, det tror jag att de flesta vet. Välkomna. En kraftig brand har rasat i Pacific Palisades i Los Angeles. Och ett av de här är svenska Hollywoodfrun Gunilla Perssons hus. Och det var ju en förfärlig upplevelse. Alltså, vi var ju förfärligt ledsna också. Vi trodde att Tusse hade dött. Men han överlevde. Han har övernaturligt förnuft. Han är ju som en människa. Du var så duktig och överlevde den otäcka branden. Tusse är klokare än många andra Hollywoodfruar. Och jag kan tala om för er att när jag flyttade in här så såg det ut som en soptipp. Nu ser ni bara vackra blommor. Jag har lagt ner tusentals dollar på att göra den här trädgården till att börja med acceptabel. Så går jag här och sen vattnar jag här. Titta vilka fantastiska pelargoner. Och den där är väl fin. Den här är fin, den här. Den är fin. Och den här lampan är väl fin och den pelargonen är väl fin. Det var en rolig historia vad som hände, för att vi hade ett temporärt boende och då fick vi då någon som knackade på dörren och sa så här: "Hej, har ni någon post här som tillhör oss?" Och jag sa nej, det tror jag inte. Och sen visade det sig att det var en familj från Göteborg och de bodde i det hus jag sitter i nu. Så att jag kom in på den vägen.